Ja, men mycket varmt välkomna ska ni vara till Gävle. Det har varit en strålande fin dag, men nu är det dags att kliva in i Monitor ERP Arena. Det är många som är förväntansfulla och Niklas. Den här torsdagskvällen, Brynäs mot Rögle. Vilken som vinner den första tekningen. Tillbaka till Dastosilva, finns i mitten, Trader framför mål. Balanserade. Kopecka. Styrning! Målramen från Silverberg. Olsson och Sundsvik inne. Trevinho, Ölund och Kopecka. Trevinho mot Kopecka. 1-0! Jack Kopecka öppnar målskyttet. Stål Jonsson, Käffla, Petersson. Han får pass lite här på Sarri-turen. Där stod lite före, men Petersson fångar upp. Bra passning i mål! Michael Käffla kvitterar för Rögle på Jakob Peterssons passning. Och Rögle utjämnar här i den andra perioden. Nu är vi lite mer än halvvägs in. Sargen, Ölund till Kopecka. På andra sidan finns Lindstein. Han hittar Trevinho! Omställningen där med Kopecka och Lindstein som fyllde på med halva tredje perioden kvar. Andersson, Silverberg mål! Jakob Silverberg! Brynäs leder igen! Roger Hansson är irriterad. Silverberg har ett mäktigt skott. Sundsvik kommer en avslut. Mindre än 5 sekunder kvar. Käppla, Ekestål, Jonsson! Och Brynäs håller undan. Brynäs vinner med 2-1.